Om vi skulle ge ett råd till konsumenter skulle då vi vilja säga att det lönar sig att välja den energimärkningsprogram som står som en symbol, en pil. För att våra tester visar att om man kör en alternativ program på samma maskin så visar sig att det används 88% mer energi och 70% mer vatten.